jättenöjd med min utbildning. Jag känner att jag har hamnat rätt och att jag kommer hamna på rätt ställe för mig. Ja, jag skulle vilja gärna jobba där faktiskt. För att vi har läst genom dator och vi vet de där datahallarna hur de kommer att funka. Så jag vill jättegärna jobba där. Jag tycker att datahallarna, de kommer att ha mycket krävs på de där personerna som de söker jobb genom datahallarna. För att läsa utbildningen, det räcker inte att man ska få ett jobb på en gång. Det är massa saker annat som man måste kunna göra. Till exempel språket, om man vill jobba med datoren. Det räcker inte med svenska språket bara. Man måste kunna engelska, minst. Ja, jag skulle gärna vilja jobba där. Jag har blivit uppmanad till att få börja jobba där när jag har tagit min student. Det är ju skönt att de bygger det här precis i närheten av Gävle. Så jag känner så här att det är många som vill stanna kvar här i Sandviken och Gävle. Och kanske det är jättemånga annan som vill komma hit och flytta hit också. På grund av att de ska få ett jobb.